Hej, Lennart Iberli här, vd på Rottner Ros. Det finns flera anledningar varför vi valt att ta fram en ny logotyp. Den första logotypen ritades 1963 och reviderades flera gånger fram till 1972 då vår befintliga logotyp kom till. Rottner Ros och mycket runt om oss har förändrats under 47 år. Logotypen är uppbyggd av tre element. Kronan är skogen. Den är vår hjärta och har skänkt oss framgång. Cirkeln symboliserar att vi alltid är i förändring och en del i ett kretslopp. R:et står för Rottner Ros, företaget genom tiden. Vår nya logotyp visar dagens Rottner Ros, såväl det vi gör men också hur vi arbetar, engagerar oss och behandlar varandra och miljön. Vi använder färger hämtade från skogarna i Hälsingland och Värmland. Och från våra högkvalitativa produkter. Vi ser rena möjligheter och skapar framgångar tillsammans.